Tjena och välkomna till en ny video här på kanalen. Jag skulle bara vilja börja med att ursäkta för det lite sämre ljudet i denna video. Men jag hoppas att ni står ut ändå. Det blir ingen lång video det här, utan jag tänkte bara komplettera lite angående stuntmodifikationerna. Jag gjorde en video för ett tag sedan där jag gick igenom vad jag hade gjort med hojen i vinter. Men när jag spelade in den videon så satt inte den här saken på hojen. Så jag tänkte ta det lite snabbt i en annan video. Och det är denna lilla saken som ni ser här. Den har inte fått något officiellt namn än vad jag vet. Men det den är till för är att hjälpa dig att hålla dig kvar på hojen när du släpper en eller två händer. Så att du inte ramlar av helt enkelt. Den är intagen från FMX-spotten och FMX-åkaren använder den för att hålla sig kvar på hojen, och det är precis det vi stuntåkare också gör. Och det var Dino som var uppmärksam på en av FMX-hojarna på MC-mässan i vintras och började testa lite själv och har nu byggt några stycken, och jag var en av dem som fick tag på en. Jag är helnöjd med den här grejen hittills. Det var lite ovant i början, det kändes som att de var lite i vägen och så här, men när man vänder sig så är det bara skönt att ha den, och det känns väldigt tryggt när man släpper armar eller en arm som jag oftast gör. Och när man använder den kan det se ut så här. Som ni såg så har jag ju bara vågat släppa en arm än så länge. Och jag skulle gärna vilja skrapa den lite i asfalten också, men det har jag inte lyckats med. Hoppas kunna göra det i framtiden. Och kanske också börja släppa båda händerna. Jag skulle också vilja passa på att fråga er lite vad ni vill se på kanalen i framtiden. Ni får gärna kommentera här nere vad ni vill se. Om det är kanske en Q&A eller en sån här video när jag sitter och pratar lite om vad jag har gjort eller vad jag ska göra med hojen eller något annat. Så glöm inte att prenumerera och kommentera vad ni önskar att jag ska göra här på kanalen i framtiden. Så ses vi snart igen. Ha det gött!